Tack Jesus. Är det någon som är glad att vi får vara på ljudkonferensen här idag? Ska vi ta och ge lovsångarna och musikerna en stor applåd innan de går ner? Tack. Varsågoda och sitt ner. Så fantastiskt roligt att vara här idag. Tack Sebastian Asklund, tack Emily att vi får vara här. Ska vi ge Sebastian och Emily, världens bästa ungdomspastorspar, en stor applåd? Och tack Joakim, tack Maria. Tack att ni startade ungdomskonferensen. Det här är vårt 17:e år. Jag och Mattias har varit med på alla ljuskonferenser sedan 98. Tack Joakim och Maria. Ja, Rut Nordström heter jag. Och jag är mamma till tre barn. Ett av våra barn är med oss idag, Filip som är 10 år. Hej Filip, roligt att du är med. Jag är gift med Mattias Nordström som är pastor för unga vuxna här. Var det någon som hörde honom i morse? Ja! Du är också värd en applåd, Mattias. Första gången jag var här på Livets Ord så var jag 15 år. Det var 1991. Det var en nyårskonferens ungefär som den här. Jag satt uppe på läktaren. Det var första gången jag var här och jag satt och grät. För jag kände, här hör jag hemma. Hit måste jag. Jag bodde inte här just då, men jag övertalade mina föräldrar att flytta hit. Så att jag fick börja på det kristna gymnasiet. Var det någon som såg reklamen för det kristna gymnasiet igår? Visst var det bra? Om du går i nian, I tell you, come. Det här är världens bästa gymnasium, du behöver komma. Och du som har gått ut nian, gått ut gymnasiet, då kan du komma hit för bibelskolan. Kom hit, kom hit. Jag ska tala till er idag och vi har också några gäster och vi ska visa lite saker på skärmarna. Så att jag tänkte att vi skulle börja på en gång. Jag brukar alltid läsa från min bibel, en riktig bibel. Jag tycker om att ha en riktig bibel som man kan pussa på. Jag älskar min bibel, den är jättesliten. Och det är massa små papper och barnen har ritat i det. Men jag älskar min bibel. Är det någon som har med sig sin bibel idag? Ja, vi gillar riktiga biblar. Ni som inte har riktiga biblar, det får duga med iPhones. Det är helt okej. Men det ska vara på riktigt. Ni som är med i biblarna, slå upp Matteus evangeliet. Ska vi gå in i Guds ord på en gång. Matteus evangeliet. Kapitel 5. Och vi ska läsa några verser tillsammans. Vi ska läsa från vers 13 till vers 16. Och jag tror att vi har orden som kommer upp även på muren för er som inte har med biblarna. Där har vi det. Så här säger Jesus. Ni är jordens salt. Men om saltet förlorar sin sälta, hur ska man då kunna göra det salt igen? Det duger bara till att kastas ut och trampas ner av människor. Ni är världens ljus. Inte kan en stad döljas som ligger på ett berg. Inte heller tänder man ett ljus och sätter det under skäppan. Utan man sätter det på ljushållaren så att det lyser för alla i huset. Låt på samma sätt ert ljus lysa för människorna. Så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himmelen. Det första Jesus säger till oss här, när han talar till sina lärjungar, det är att vi är jordens salt. Han säger inte att ni har jordens salt. Han säger inte att ni borde vara jordens salt. Han säger ni är jordens salt. Är det någon som har ätit osaltade pommes frites här någon gång? Det är typ det värsta som finns för ett barn eller en tonåring. Vad gör saltet? Ja, det gör maten smakrik. Det är väl okej. Men saltet är mycket, mycket mer än att bara ge smak till mat. Vad gör salt? Salt hindrar förruttnelse.
Salt är livsnödvändigt, inte bara för människor men också för djur i naturen. Salt läker och renar sår. Salt renar. Jesus säger att vi ska vara detta för den här världen. Han säger att vi är det. Han talar till sina lärjungar, han talar till oss. Vi har någonting på insidan. Vi som har tagit emot Jesus Kristus som Herre och Frälsare som den här världen behöver. Är det någon här som har tittat på saltkristaller i ett mikroskop någon gång? Som har gjort ett, ja det är ganska många, gjort något litet test i labbet i skolan. De här kristallerna är ganska häftiga att titta på. De är väldigt vackra, fantastiska konstverk. Men saltet i sig gör ingen nytta om det förblir bara ett litet saltkorn. För att saltet ska ha sin effekt så behöver det smälta samman med det är till för. Saltet är till för någonting annat. Saltet är till för att hela ett sår. Saltet är till för att rena. Saltet är till för att konservera. Saltet är till för att hindra förruttnelse. Saltet är till för någonting annat än sig själv. Precis så säger Jesus att vi är till för den här världen. Och vi behöver ge oss själva till den här världen precis som Jesus gjorde. Vad säger Jesus sen? Han säger, ni är världens ljus. Ni vet att innan Gud skapade så var det mörkt. Allting var mörkt. Mörkret uppfyllde hela jorden. Det var öde och det var tomt. Och sen säger Gud ett enda ord. Eller två ord egentligen, men han säger, var det ljus? Och sen kom ljuset. Sen blev ljuset till. Och Jesus säger här i de här orden att ni är världens ljus. Han säger om sig själv när han kom till den här jorden. Vad han kom för att göra och vad han är. Vi ska läsa de orden från Johannes. Vi kan börja med första Johannes. De som har Bibeln med sig, jag brukar säga att ni kan väl säga yes när ni har hittat första Johannes brev. Det är ganska mot slutet. Yes, så hör vi att ni är med. Johannes första brev, kapitel 1. Yes, nu är det mycket yes här, så nu kan vi köra. Första Johannes 1, och sen ska vi läsa från vers 5 och några verser framåt. Jag tror att vi får dem på muren också. Detta är det budskap som vi har hört från honom och som vi förkunnar för er. Att Gud är ljus. Och att inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom och vandrar i mörkret så ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset liksom han är i ljuset så har vi gemenskap med varandra. Och Jesu, hans sons blod, renar oss från all synd. Så ska vi fortsätta läsa från Johannes 1, Johannes evangelium. Yes, säger ni när ni har hittat det. Yes, det är bra. Det är bra med lite bibelprassel här. Vi ska läsa från Johannes evangeliet kapitel 1. Vers 1-5. I begynnelsen var ordet. Och ordet var hos Gud och ordet var Gud. Han var i begynnelsen hos Gud. Genom honom har allt blivit till och utan honom har inget blivit till som är till. I honom var liv och livet var människornas ljus. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Ska vi läsa det tillsammans, vers 5. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Vi läser det en gång till. Och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det.
den här världen är ganska mörk. Ju äldre du blir, ju mer får du möta av mörker. Du kanske själv har gått igenom dödsskuggans dal. Du vet hur det känns. Men idag ska vi se ljuset. Vi ska se vem Jesus är. Och vi ska se att i honom finns inget mörker. Och där ljuset lyser, där övervinns mörkret. Mörkret har ingen makt över ljuset. Och det ljuset som bor i dig, det är det ljuset som övervinner den här världen. Och det är det ljuset som lyser i den här världen. Men vi läser precis från första Johannes brev innan. Att om vi säger att vi vandrar i ljuset, men om vi döljer någonting, så ljuger vi. Och vi kan inte leva i gemenskap med Gud. Utan Gud är fullkomligt ljus. När vi kommer till Gud så är det inte bara de här strålkastarna, utan ta de gånger 100 000 som strålar in i ditt liv. Gud ser allt. Vi kan inte dölja någonting från honom, fast vi tror det ibland. Men det är också det som är så underbart, att han ser allt, han känner allt. Han vet precis allt om oss. Han vet vad vi tänker, just nu vet han vad du tänker. Han vet vad du kommer tänka nästa tanke. Han vet vad du kommer göra ikväll, imorgon. Han vet precis allting om dig. Och han som vet allt om dig, det är han som älskar dig så mycket att han säger, kom till ljuset. Den här världen vill inte gärna veta av det här ordet som första Johannes talar om, ordet synd. Men det är faktiskt helt fantastiskt att vi har en möjlighet att komma till ljuset med det som hindrar oss att leva i ljuset, att leva nära Gud. Idag kommer du få en möjlighet att komma till ljuset, att lämna saker till Gud och säga, Herre, jag vill att det ljus som strålar i den här världen, som lyser från dig, det ljus som strålade när Gud först talade, var det ljus och så blev det ljus. Det ljus som är Gud själv, där inget mörker kan finnas, det ljuset kan stråla ut igenom dig till den här världen. Och då har du möjlighet, säger Gud, att leva i ljuset. Och Herre, det är så enkelt att komma till dig och säga förlåt. Förlåt mig för mina synder, rena mig så att ditt ljus fritt och klart kan flöda genom mig till den här världen. Vad är det tredje som Jesus säger till oss att vi ska vara? Han kallar sina lärjungar att vara. Om vi tittar i Matteus 5 igen så säger han att låt ert ljus lysa för människorna så att de ser era goda gärningar. Och när de ser våra goda gärningar så ska de prisa Gud Fader i himlen. Vi kallar det också att göra gott. Det här hänger ihop. Vi kallar det att vara salt. Vi kallar det att vara ljus. Och vi kallar det att göra gott. Du ska få möta två personer här idag. Som har ägnat sitt liv eller har börjat ägna sitt liv åt att göra gott. För de här människorna som behöver det lite extra. Du vet, Jesus kallar oss att göra gott och då vill han att vi ska börja med de närmaste. All kärlek börjar i hemmet. All kärlek börjar med vår vän, med våra syskon, med våra föräldrar. Gud vill att vi ska börja göra gott mot dem som är närmast oss. Men han vill också att vi ska göra gott mot dem som kanske lider lite extra. Du kanske har en kompis i skolan som du vet är lite utanför, som ingen sätter sig med i matsalen. Den personen är du kallad att göra gott mot. Att göra den osynliga personen synlig i matsalen. Du kallar det att stå upp för den som ingen annan står upp för. Du kallar det att stå bredvid någon och säga, nej, du rör inte den här personen, det här är min vän. Du kallar det att stå där, att värna och skydda människor. Du kallar det att ge av det som du har fått. Jag skulle vilja kalla upp en person här på scenen idag. Hon har bestämt sig för att göra gott mot några personer som inte bor i Sverige, utan de bor i ett land långt, långt borta. Faktiskt i det land där min mamma är född, i Indien. Här förra påsken så åkte jag ner med Livets Ords missionsteam, med Mattias och ett gäng av er ungdomar ner till Indien för att hälsa på
några fantastiska personer som vi från den här kyrkan har möjlighet att hjälpa och stötta. Och du ska få höra lite mer om de här personerna, och jag skulle vilja att Sara Ekman kommer upp på scenen. Ge henne en stor applåd när hon kommer. Och Sara har precis ganska nyss varit i Indien. Så Sara, jag tänkte att du skulle få berätta lite. Vad gjorde du i Indien och vad är det du arbetar med? Ja, jag arbetar med Indian Children. Det är en hjälporganisation som hjälper riktigt fattiga barn i Indien genom att ge dem utbildning, mat och hälsovård. Och ja. Du var ganska nyss i Indien. Ja. Vad gjorde du där och hur var det? Jag besökte våra olika center. Vi har skolor, vi har dagis, nattis, elevhem, sådana här olika projekt runt om i Indien. Så då var jag runt och besökte dem här nu i september. De här små barnen, de gör någonting med när man kommer dit. Vi har ju ett litet barn som vi understöder i vår familj. Och vi har bild på den här lilla tjejen på kylen hemma. Och barnen tittar. Och varje gång barnen är otacksamma för sin mat hemma så brukar jag peka på vårt fadderbarn och säga: du, nu tittar hon på dig. Hon skulle gråta av lycka om hon fick äta den här goda maten. Det fungerar faktiskt. Det är väldigt bra. Men de här barnen, när man väl träffar dem när man kommer ner till Indien, ser dem stå där i sina små skoluniformer och berätta, hur är det när man träffar dem? De har ju ingenting. De kommer ju berätta om den här sopgatan, Garbage Street, som ligger precis utanför vår slumskola. Mm. Hur är det? Ja, det där är riktigt, riktigt fattigt. Det är barn bor i små skjul. Det är knappt några väggar. Det kan vara tygstycken bara som de liksom bor innanför, och de är ju flera stycken, alltså familjerna, ja, de är många i familjen och de har kanske en säng eller, ja, det är riktigt, riktigt trångt och litet, och de har knappt någon mat, och många av dem jobbar med att sortera sopor dag ut och dag in. Och då är nyckeln för de här barnen att ta sig ur det här eländet, ta sig ur den här fattigdomen, det är ju just utbildning. Och det är väl just det Indian Children från vår kyrka kan ge de här barnen. Mm, det stämmer. Och hur gör vi det rent praktiskt? Först har vi i de här riktigt fattiga områden har vi gatuskolor. Där vi då fångar upp de här riktigt fattiga barnen och börjar undervisa dem lite lätt. Genom att läsa, skriva och räkna. Och sen när de varit där på den här gatuskolan ett tag så får de börja på en annan vanlig skola då. Där de får gå vidare. Sen Sara, så har ju du berättat för mig om ett projekt som vi också har startat i en annan del av Indien. Och där är det några barn som verkligen far illa. Kan du berätta lite om de barnen? Mm. Vi har ett dagis nattis i Mumbai, som ligger mitt i Red Light-distriktet i Mumbai. Red Light-distriktet, vad är det för de som inte vet det? Det är ett distrikt där prostituerade kvinnor jobbar. Kan man säga. Mm. Och där då dessa barn som vi då hjälper bor bland sina mammor. Och då vill vi rädda dem ifrån att vara där då när mamman jobbar. Så då har vi ett dagis nattis till barnen då får komma och leka och äta och sova och lite lättare skolundervisning och sådär. Och jag vet att när du var där, Sara, så skrev du. Det är ju ofta så, du är ju mamma, jag är mamma. När man har egna barn och så möter man de här barnen och så ser man och så tänker man, det där hade kunnat vara min pojke, det där hade kunnat vara min flicka. Och så är det som att man går sönder på insidan. Och för att på något sätt få ut den här smärtan bara så skrev du ett brev. Mm, det stämmer. Och jag skulle vilja fråga om du skulle vilja läsa upp det för oss idag. Det kan jag göra. För det är väldigt svårt att förklara när man har varit där nere. Så det är svårt att förklara hur det är. Och det gör väldigt ont att tänka på det. Så då satte jag mig och skrev ner lite när jag var där bara för att bearbeta allt hemskt som man ser. Och då skrev jag så här.
Känslan i magen när man åker från dagis till Red Light distriktet är obeskrivlig. Det gör ont i hela kroppen. Det känns som om man håller på att bli sjuk. Att tänka på barnen och hur deras uppväxt har varit fram tills nu gör att man går sönder på insidan. Tänk dig att ligga under sängen när mamma måste utföra sina tjänster. Eller att bli fastbunden av män och tvingad att se på när det förnedrar och plågar mamma. Inte allt för sällan ger sig även männen på barnen. Detta perversa beteende är så sjukt, finns inte ord att beskriva. Hur kan människor vara så elaka? Varför plåga andra på detta sätt? Jag fick också höra under min resa att kvinnor blir brända med cigaretter och rejält misshandlade. Som om att bli utnyttjad sexuellt inte skulle vara kränkande nog. Man vill bara gråta. Men i allt detta så finns det hopp. Indian Children räddar faktiskt liv. Vi kan inte rädda alla, men vi kan rädda en och en och en. Och tillsammans så kan vi göra skillnad. Jättestort tack Sara för att du vill komma och dela med dig. Jag vet att imorgon så har vi seminarier för de som vill komma och lyssna och stå upp för de fattiga och de svaga. Så kan vi komma och lyssna på Sofie som ska tala mer om Indian Children's arbete. Ge Sara en stor applåd. Nu ska ni snart få träffa en annan hedersgäst som vi har med oss här idag. Men innan vi gör det så ska ni få titta på en liten film som berättar lite om den här personen som vi har med oss här i kyrkan ikväll. Så varsågoda. Det börjar ju redan när jag är väldigt liten, redan vid 5-årsåldern, tydligen tidigare än 5 år. Men det fick jag vara med om de första sexuella övergreppen. Att jag blev använd till sex, det var liksom jag bara skulle finna mig. Jag fick redan här som 5-åring veta att sex, det gör man med barn och med djur. Så det är det jag får vara med och se, uppleva. När det var sex med mannen i huset så sitter kvinnan i huset och tittar på medan han gör sex med mig. Och när det är färdigt så hotar hon mig med att döda mig om jag skulle berätta för någon människa vad de gjorde med mig. Och jag fick alltid en godis i en liten brun papperspåse. Den här påsen kan jag känna doften av än idag. Och här fick jag då mycket stryk också. För då som barn skrek jag ju. Jag skrek för det gjorde ont. Men jag fick så mycket stryk. Och då lärde jag mig någonting. Redan som litet barn lärde jag mig. Hur ska jag hantera den här smärtan? Och då började jag att vriva mig i kroppen. Jag började vrida huden, skinnet i kroppen. Började vrida om rejält. Och sen bet jag mig i läppen så det gjorde jätteont. Men den smärtan gjorde mindre ont än när man höll på med mig med sex. Ingen vuxen människa runt omkring mig fanns som ett stöd för att hjälpa mig att komma loss ifrån det. Det var bara en som kunde rädda mig och det är Gud Fader själv i himlen. Han tog tag i mig och han hjälpte mig att komma bort ifrån det här otäcka livet. Jag har levt som prostituerad. Jag vet hur det känns som 16-åring att bli såld. När jag fick frågan att vara uppe på Malmskillnadsgatan just för att se och hjälpa tjejer bort ifrån gatan, då har jag tackat ja. Och här har jag vigt mitt liv nu. Och det är mycket jag älskar att finnas där uppe. Ja, de har det fruktansvärt jobbigt. Det är, nästan, vi säger 99,9%. Alltså, mår fruktansvärt dåligt. Varje fredag jag är ute i stort sett så hör jag då att man vill komma loss, man vill ha ett annat arbete. Det är ingen tjej som vill göra det här, att sälja sin egen kropp. Och inte vill man heller ha någon som bestämmer över oss att man säljs av en hallig. På min gata där jag jobbar, och då är det för några år tillbaka, så kommer en ung pojke, han är 12 år.
han ska sälja sig. Han kommer från ett annat land. Han är så trasig, den här pojken. Så vi blev helt bestörta. Så det tog lång tid att försöka och få honom att börja tänka om. Hans enda tanke det var bara att sälja sig, för han vill ha in pengar. Men när vi börjar prata med honom då på fredag nätterna, då är det att han börjar tänka om lite grann. Där fick vi hjälpa honom så att han skulle kunna få en typ av utbildning, att kunna gå vidare. Så kan ni tänka er då, det har tagit flera år, men den här lilla pojken som blev en man, han har kommit tillbaka, han bor i Sverige och nu lever ett vanligt liv. Och genom att man uppmuntrar och uppmuntrar, talar om att det finns något annat, då känner jag mig så glad. Jag går helt emot när det gäller frivillig prostitution, den tror jag inte en dag på. Jag vill att man ska skärpa upp lagen och den ska skärpas rejält. Det ska inte vara någon sån här liten luddig lag, man kan krypa sig bakom något. Jag vill skärpa lagen ordentligt och det är ett politiska beslut som vill till. Samt att man tittar över Schengenavtalet som togs 99. Att även där skärpa upp det så att man inte kan föra flickorna ut och in till försäljning. Elise Lindqvist fick ta emot priset Scandinavian Human Dignity Award förra året. Elise Lindqvist har gjort hedervärda insatser för att se till att ge ett nytt hopp och ny framtidstro för att stärka människovärdet och för att stärka de mänskliga rättigheterna för alla flickor, alla tjejer som går på Malmskillnadsgatan och säljer sig i Stockholm. Det här priset som jag har fått, det är jag så tacksam över, för det känns så stort på något sätt, så känns det så stort. För jag tar det som för givet att man ska hjälpa den lilla, man ska hjälpa en annan människa och det är det jag vill göra idag. Så att jag är glad och jag är väldigt stolt över den här statyn som jag har fått, som beskriver mig där jag ligger nere i träsket och reser mig upp. Det är tre människor och där är jag själv, där i botten och sen reser jag mig upp lite svagt och sen står jag rätt upp. Och då är det som en guldstaty, en guldmänniska. Jag är jätteglad för den. Finaste, älskade Elise. Tänk att du är här. Ja, det är verkligen stort. Jag märkte ju att jag har ju samma väst på filmen som den här. Ja. Kan ni tänka? Den är kär, den här. Du är väldigt fin i den, Elise. Du är så fin hela du. Tack för det. Elise, det här har vi sett fram emot väldigt, väldigt länge, du och jag. Så glad att du kunde ta dig tid. Vanliga fredagkvällar så vet ju vi att du jobbar någon helt annanstans. Du ska få berätta om det. Men vi ska backa lite tillbaka och bara tala lite grann om den här perioden i ditt liv som var väldigt mörk. Och sen ska vi komma till det som gjorde att du idag kan leva ett helt annat liv. Och vad det var som tog dig dit. Men om vi börjar, jag tror att vi har en bild faktiskt på när du är ung, när du är liten. Här har vi bilden. Du är så vacker och så fin.
Där är jag. Där är du. Titta, vad fin den var. Ja, jättefin. Ja, det ser man. Och den här lilla flickan som är så vacker och så fin. Men jag vet, Elisa, att du fick inte höra det. Vad var det du fick höra när du växte upp av din mamma? Ja, här får jag veta att jag är väldigt ful. Och jag får också veta att jag är dum i huvudet. Att jag är efterbliven. Det var lärare som sa att jag var efterbliven. Men att redan här när man ser på bilden, här är jag väldigt olycklig. Jag är inget lyckligt barn. Utan jag mår faktiskt mycket, mycket dåligt. Och jag känner inte heller att jag har någon underbar ungdom. Och jag tänkte nog inte de banorna heller. Och som du hörde på filmen så sex. Det blev någonting som var av ondo. Det är ju inte någonting Gud har ju skapat det till att det ska vara någonting vackert. Och det är det när det fungerar på rätt sätt. Men här får jag ju då veta i filmen som ni lyssnar till att det gör man med barn och med djur. Att man som barn redan, det har tydligen börjat mycket tidigare än 5 år. Men jag håller mig vid 5-årsåldern. Men jag har så, nej det säger jag inte, men det är sådana skador så vi förstår att det är mycket tidigare. Men att vuxenvärlden för mig, den var hemsk. Att vuxna till och med kunde se på när man tar mig bort till sängkammaren för att göra sex med mig. Och då sitter vuxna ändå med och vet och förstår att det är det som ska bli. Och du berättar också hur du inom dig försökte få ur den här smärtan ur dig själv. Och att det inte gick. Men att du försökte att skada dig själv för att på något sätt få ur den inre smärtan. Sen vet jag också att det händer väldigt mycket saker. Och du har funderat mycket på vad gjorde mamma, vad gjorde pappa genom allt detta. Och när man läser din bok så förstår man vilken oerhörd kamp. Och vilket mörker som du levde i under de här åren. Och sen kommer en period då när du säljs. Vad var det som hände? Du säljs till prostitution. Du säljs till prostitution. Din bordellmamma. Du möter din bordellmamma. Hur var det? Vad hände då, Elisa? Alltså det var någonting så. Jag blev ju kär i den här kvinnan. Och det var ju för första gången som 16-åring jag får veta att jag är söt. Det hade jag aldrig fått höra. Och hon ville också att jag skulle flytta hem till henne. Och det gjorde jag. Och hon uppmuntrade mig. Alltså vi alla behöver få uppmuntran, uppskattning. Och det hade jag inte fått som barn ända sedan jag var väldigt liten. Ända upp, jag är 16 år då. Och här får höra att jag är söt. Och sen när jag flyttar hem till henne och visar hur jag ska hålla min kropp. Och hon uppmuntrar mig så mycket. Och här till slut så säger hon till mig så här, nu är det dags för dig att börja arbeta för mig. Och jag blev jätteglad. Jag bara ropar rakt ut. Ja, det gör jag så gärna. Men vad ska jag göra? Jag gör allt för dig. Och så kom orden. Jo, jag ska sälja dig till män. Och det här förstod jag inte riktigt på en gång. För jag var ju van. Men det som blev väldigt konstigt det var att hon som jag trodde brydde sig om mig som person. Där skadades jag ju ännu mera. Jag hade någon som jag kallade henne också för min låtsasmamma. Men här att bli såld som 16-åring. Hon gör mig i ordning, lägger mig i sängen och ser till att det kommer män då. Eller kunder som det heter idag. Men det kommer män då in och de gör upp om ett pris om mig då. Men det var konstigt. Och det här var ganska många år som det pågick. Och när man läser din bok så förstår man också att det här ledde in i ett ännu djupare mörker. Och ett ännu djupare självförakt. Och till slut så föraktade du dig själv så mycket att du inte tyckte att livet var någonting värt att leva längre. Och sen så hände det någonting. Jag vet att du har berättat tidigare hur du på ett mirakulöst sätt bara kom dig iväg från en kund som egentligen nästan ville ha ihjäl dig och ville skära dig.
Och du kommer på ett mirakulöst sätt ifrån och du säger du, nu är det nog, nu är det slut. Mm. Men vad händer sen? Ja, sen efter det när han försökte att skära mig. Så jag kom ju tillbaka till min bordellmamma som hon var, som vi kallade det för. Jag kallade det kallas tydligen för Hallik, men hon var ju bordellmamma. Men hon säger till mig, nu kan du, det är okej Elise, nu kan du gå. Och här slänger hon ut mig, så jag kommer ut i hemlösheten. Så under en kort period så är jag hemlös. Jag sover ute och letar efter brödkanter, som jag säger, smörgåsar. Men jag känner mig fruktansvärt ensam och olycklig och tänkte, är livet bara så här? Men här lämnar jag prostitutionen och det var faktiskt en familj som såg mig när jag låg ute. Det var den här familjen som kom och pratade med mig. Och så fick jag ett litet rum där. Och sen fick jag börja lära mig att arbeta. Det var konstigt, förstår du. Vet du vad det var? Jo, det var att när jag fick min första lön. Det var ett kuvert. Och här får jag min första lön. Och jag tyckte det var väldigt konstigt. Nu får jag egna pengar som jag skulle ansvara för. Betala hyra och betala för mat och så. Det var faktiskt mycket konstigt. Men här får jag min första lön. Och sen så vet jag att det följer upp år av missbruk. Du kommer in i ganska tungt missbruk för du mår så pass dåligt att du inte klarar av att leva med det här mörkret som finns inuti dig. Och sen till slut är det som att du bara är på botten. Du är bara allra, allra längst ner dit man kan komma. Och då är det din syster som egentligen tar tag i detta. Och vad är det som händer då? Då kommer du till en plats där du ska få behandling och där händer någonting. Nu vid den här tiden, det är alltså maj månad 94, när jag kommer till denna plats. Det var en läkare som hade remitterat mig och det var tack vare min syster. Utan hennes ingripande där så hade jag inte suttit här med dig idag. Och med er underbara människor här hade jag inte suttit så här som jag ser ut idag. Då skulle ni sett mig då. Det var fruktansvärt. Jag var så nedgången och så hatisk och så bitter och så elak. Så det sprutade ilska om mig. Så kan du tänka dig, nu kan inte jag gå upp och göra det. Men kan du tänka, jag kunde spotta på män då speciellt. Och så sparkade de rätt i rumpan, vet du, sådär. Så det var flög, tjuff, så det var. Så gjorde jag. Ja, så elak var jag. Och så fort de kom för nära, och så sparkade jag till. Ja, du skulle sett mig då. Du förstår. Det var skillnad. Men, ja, det är värt allt det här. Jag var så i. Och vet ni vad de kallade mig för? Jag fick ett underbart smeknamn. Igelkotten kallade de mig för. Vad säger de den? Den är väl bra. Jag var som en igelkott. För det var farligt att komma nära mig. För då bara jag, de drar du ända inåt och så svär man inte i kyrkan. Men det gjorde jag då. För du kom till den här platsen med det här mörkret, med de här taggarna utåt, med den här smärtan, med den här ångesten, med alla minnesbilder, med allt du hade varit med om ända sedan du var ett litet barn. Mm. Och sen är det någonting väldigt speciellt som händer. Ja. Det var faktiskt mycket märkligt som sker. Och det är att här är jag hade gått runt och tittat och hatat och spottat och sparkat dem i rumpan, de som jag då kom för nära. Men här var det människor som var glada och såg så där, hej, och jag tänkte, var har jag hamnat någonstans? Var är jag nu någonstans? Och då hade jag gått fram till en kvinna som ler emot mig så här. Och så hade jag gått fram, du, vad har du för piller? De pillerna vill jag också ha för du ser så glad ut. Och så säger hon till mig, så, jag har inga piller. Ja, men vad har du då? Jag har Jesus, säger hon då. Och vet, ni skulle bara veta vad jag tänkte då. Då tänkte jag så här, men var har jag hamnat någonstans? Det här är ju inte klokt. Och samtidigt så börjar de att sjunga och står så här som ni har gjort här ikväll. Sjunger Jesus. Och då tänkte jag så här, ja Elise, du har hamnat på sinnessjukhuset.
alltså det, så nu vet ni det. Jag trodde jag var sinnessjuk. Och samtidigt, det här går väldigt fort nu. Så samtidigt så hade jag rest mig upp därifrån. Jag satt långt inne i ett hörn och tyckte det var konstiga människor, men jag är ju sinnessjuk. Då hade jag lagt mina händer på varandra och gått bort till honom som jag kallar i boken pianisten. Han som jag hade spottat på och dyngat till med foten rakt i rumpan på han, vet du. Han var jag elak emot. Han går jag fram till och så säger jag ord som jag aldrig hade hört. Vill du be för mig? Maj månad 94 så reser han sig upp och lägger sin hand bara och så börjar han att be. Men jag fattar ju inte vad gubben snackar för någonting. Vad är det han säger? Jag förstod ju inte att jag sa han skulle be för mig. Men han mumlade några konstiga grejer. Så jag tittade om det var någon bakom mig så här. Men det var det inte. Han pratade till mig. Och här sker ett under. Det är precis som hela jag fylls av en sån enorm värme. Är det någon av er som har fått blixten i skallen? Nej, jag tror inte. Men det var en värme, förstår ni vänner? Det kom bara så snabbt rakt in i huvudet, ner i kroppen på mig, fyllde mig med sån värme. Så det var bara inte sant. Jag bara stod där och tog emot och fattade ingenting. Jag tog emot Jesus utan att fatta något. Men han kom till mig. Det kan du lita på. Och det var rejält. Det var rejält. Och där börjar min första bibelläsning. Här börjar min första vandring att lära mig att be. Men maj månad sedan dess så går jag bara en, inte bara endast med Jesus. Det finns ingen som statyn säger. Det finns ingen som kan hindra mig idag och tala om att Jesus finns. Och du som pratar så bra. Det här, hur sjunger man aborten och det här? Jag mår så dåligt av när man pratar om aborter. Och hur kan man se på en abort på ett sånt vidrigt sätt som man ibland... Men nu kommer jag bort ifrån det jag skulle säga egentligen. Men det var så fint det du gör där nere. Alltså, vi behövs alla. Men här får jag möta Jesus maj månad 94 och det har hållit. Och all det här, min bitterhet, min ilska, aldrig samma sak va. Men sedan begäret efter min knark och efter begäret efter alkoholen. Det kan ni tänka er, det ebbade ut undan för undan. Alltså jag fick ett par återfall. Men ni ska veta att min andlige pappa, han hade tålamod med mig. Det kan ni lita på. För så grym jag var med han. Så halleluja. Han förstod. Och jag fick komma hem. Och varje vecka hade vi bibelstudium. Så här får jag min första bibel. Och sen har jag gått. Och sen dess har du inte bara hållit Jesus för dig själv, Elise. Men du gör någonting av det du har fått. Du har varit ett ljus mitt i mörkret på Malmskillnadsgatan i 18 år. Jag är inne på nästa år, den 1 januari, då är jag inne på mitt 19 år. Ditt 19 år. Vi har en bild på dig där du står här i din gula jacka på väg till dina tjejer. Här är det. Så där ser det ut. Så glad blir man när man får gå ut och sprida lite ljus. I mitt i mörkret. Hur är det att träffa de här tjejerna, Elise? Alltså det är helt underbart det är det. Alltså man fylls av sån enorm glädje och sån värme, sån kärlek. Varenda fredag som jag är ute. Det finns ingen, det är fredag idag. Ja. Men idag så har vi liksom stängt. Men annars så är vi där året runt. Men vi går inte ut om det är en röd dag till exempel. Men alltså få möta flickorna. Som behöver höra talas om Jesus. Och då säger ibland så här. Jag skulle också vilja ha det där du har i ögonen. För det lyser någonting i dina ögon, säger de. Ja, vet du vad det är? Nej, vad är det för något? Jag vill också ha det. Det är Jesus. Som hon när jag frågar, vad äter du för piller? Hon sa, jag har Jesus. Så säger jag till mina tjejer. Och här får jag möta tjejerna i... ruskiga situationer och även när det är något så när. Men den kärleken och det
det omfamningen som vi alltid får där uppe och få möta alla tjejer. Det är till en sån välsignelse. Vi har fått bort några stycken från gatan, men det är sånt jag inte vill prata om. För det kan, hallickarna är inte förstår så snälla det. Precis. Förstår det. Mm. Och det är en sak, Elise, som du och jag brukar prata om. Och det är just det här som du förmedlar så bra. Som du förmedlar det du själv har fått uppleva. Och det är det här med förlåtelse. För hur är det möjligt att förlåta allt det du har varit med om ända sedan du var 5-6 år? Vi pratar om den här bilden förut, den här statyn. För när du såg den så kände du så här, ja men det där är ju jag. Du sa ju det till mig när du såg den här för första gången, så sa du, men det där är ju jag. Jag låg där nere. Ja. Och du brukar tala om att det är tre steg, det är upprättelse, förlåtelse och helande. Kan du berätta lite, hur fick du uppleva det här i ditt liv? Det var min andlige pappa som säger efter ungefär, jag kom hem ifrån behandlingen då, så kom jag tillbaka och vi träffades, så säger han till mig så här, att nu måste du förlåta för att du ska kunna gå vidare i livet och släppa, för jag hade ju fortfarande taggar kvar, ska jag kunna bli fri och känna mig, känna dig verkligen fri, då måste du förlåta det som har hänt. Och det var något, ett av det allra värsta jag varit med om. För jag lämnar hemmet i vredesmod och sa till honom, det här, det är typiskt karar, ni ska komma undan. Men vi som är offer, vi ska be om förlåtelse. Aldrig i livet, sa jag, och så gick jag. Men så började jag läsa i Bibeln om förlåtelsen. Saltaren 51 bland annat började jag läsa. Och så började jag tänka till. Ja, men om det står så här i Bibeln så måste jag ju också kunna försöka. Så då när vi träffades igen, då säger jag, ska vi försöka? Men jag är rädd. Mycket rädd. Och jag var rädd. Och det gjorde fruktansvärt ont i kroppen på mig. För jag fick se som små bilder som kom framför mig. Jag får se mig, den där femåriga flickan. Och hur en stor skugga kommer över mig. Och jag svimmar och jag ropar rakt ut, förlåt honom. För han visste inte vad han gjorde. Det kom nästa bild med våldtäkterna. Misshandel, mycket misshandel. De som har misshandlat mig, mycket, mycket svårt. Och det var där mitt beroende också kom, för det var ju här jag blev beroende av smärtstillande medel då. Men varje bild som kom för mig så här, så ropar jag, förlåt dem, de visste inte vad de gjorde. Jesus säger ju det på korset också, när han hänger där för våra synder, så säger han ju, förlåt, Herre, förlåt dem, de vet inte vad de gör. Och jag gjorde så vid varje bild, ända tills jag kom till min lilla mamma. Det var den sista bilden. För jag tror att min mamma har mått fruktansvärt dåligt och inte ansatt det bra. Hon kunde inte visa kärlek. Men visst är det så att idag så har jag en sån där, jag ber till min mamma och jag har alltså förlåtit. Och det känns så fint. Efter det, när jag ligger på golvet på knä, så är det precis som att jag... Har du hört talas om den heliga andes dusch? Då är det precis som den heliga andes dusch kommer över mig. Och det var precis som jag renades inuti. Det var så märkligt. Det rann inuti. Du har väl duschat? Och då rinner vattnet utanpå så här, va? Men här kom det rakt in i huvudet på mig. Och rakt in i brösterna och in i magen. Så jag blev så konstigt. Det kändes riktigt, riktigt bra, förstår ni? Så pröva får ni se. Det var riktigt bra. Och vet ni vänner, vet ni vad som händer efter det? När jag fick uppleva det här så började jag älska min egen kropp. Gud har skapat mig så här. Visst är jag snygg? Ja. Vänner, jag börjar älska min egen kropp.
Och det var så märkligt att jag började älska kroppen. För vet du, jag har stått med kniven och skurit, börjat skära bort brösterna och magen och underlivet. Och jag tackar Gud för att jag alltid har blivit hindrad att förstöra och göra mig illa. Och så vet ni vad det värsta, inte det värsta, men det som var konstigt. Vet du vad det var? Ja, men du förstår, jag gör det än idag. Jag gjorde det senast jag åkte hit. Då ställer jag mig framför spegeln och så gör jag samma gest. Så jag säger, ja du Lise, inte är du så ful i alla fall. Ja, mycket konstigt. Ja. Det är min förlåtelse. Och sedan efter det, det tog ungefär ja, någon vecka. Du, ni som är karar här ikväll. Ni som jag, inte ni, men karar som jag hatar så fruktansvärt. Kan ni tänka er, efter förlåtelsen jag hade gått igenom hela den här pörsen. Genom att jag blev så spolad ren inuti. Och så sedan så kom det efter lite tag. Så kom den, vet ni vad pirra är för någonting? Det pirrar i kroppen. Är ni med? Ja, det är bra. Då vet ni. Det började pirra i kroppen på mig. Och så tänkte jag undrar vad Gud vill nu för någonting. Det är märkligt det där med Herren. Han har sina vägar. Han är förunderlig. Han kan göra vad som helst med en. Men vet ni vad han gjorde med mig? Jo, det gjorde det. Mitt hat som jag hade mot män. Det förvandlades till kärlek. Så jag började helt plötsligt att älska varenda kar. Så det var så konstigt. Det var för mig väldigt konstigt. Oj. Herren, jag förlåter sig. Ja, det är precis som du säger. Det är ett mirakel, Elise. Det är ett stort mirakel. För här sitter du idag och du bara lyser. Och du strålar och vi ser det här ljuset som finns på insidan av dig. Jesus Kristus själv lyser ut igenom dina ögon, ut igenom ditt liv. Och vi ska läsa till sist innan du ska få en liten sak som du inte vet om. Vi har en liten överraskning till dig här idag. Du gillar överraskningar så då tänkte vi att vi skulle passa på. Men vi ska ta, innan vi gör det så ska vi läsa någonting som är så starkt. Du ska få läsa det som står här. Att förlåta är inte en handling i svaghet. Det är en handling som fordrar mycket mod. Att förlåta betyder släppa fri. Och den du släpper fri är du själv. När du förlåter betyder det inte att du glömt. Det innebär endast att du släppt ditt beroende till den oförrätt du anser dig åsamkats av någon eller dig själv och därför inte längre plågas av din bitterhet. Allt vi behöver för att kunna förlåta är viljan att göra det. Sen sköter Gud resten. Och det är det han har gjort, mina vänner. Ja. Jag är så himla lycklig. Jag har det så bra. Jag har aldrig i hela mitt liv haft det så bra som jag har det nu. Så nu hör ni. Och vi är så glada för dig, Elise. Och därför att vi tycker så oerhört mycket om dig och vi vet att du betyder så mycket för så många, så är det faktiskt så här att det är en konstnär. Jag vet att hon är med oss här idag. Hon heter Sara Woodrow. Och hon har målat en sak till dig. Hon har målat ett konstverk som föreställer dig. Och jag vet att vi har det konstverket med oss här idag. Jag skulle vilja att vi tar fram det. Du kan få sitta kvar. Vill du hjälpa mig att avtäcka det? Så om jag håller det så här. Så ska du få se vad det här föreställer. Det här är ängeln på Malmskillnadsgatan. Det här är Elise Lindqvist.
Här är du, Elise. En ängel, så kommer du med ljus mitt i mörkret och så upprättar du från mörker till ljus. Det här är du, Elise. En stor applåd för Elise Lindqvist. Ska du få gå ner? Varsågod och sitt. Vi ska alldeles strax avsluta om några minuter. Egentligen räcker det så här. Vi har fått så mycket, vi har fått ta del av så mycket. Jag ska säga också att Elise Lindqvists bok Ängeln på Malmskillnadsgatan finns där ute. Vårt förlag har köpt in den här boken och Elise kommer också efter nattvarden och efter stillhet och bön så kommer Elise finnas där ute, för hon vill gärna prata med er och signera och skriva en liten hälsning till dig ikväll. Men innan vi går in i nattvarden så är det bara några saker på några minuter. Vi har talat om en kallelse som Gud har till dig. En kallelse att vara ljus i den här mörka världen. Att stråla av Guds ljus. Vi har talat om att vara salt. Att ge läkedom till såren. Att kunna vara jordens salt. Vi har talat om att göra gott. Om den kallelse som vi har fått ifrån Gud. Jag ska också säga tre ord som jag tror att Gud vill känneteckna dig. Tre ord som jag tror Gud vill märka dig med. Som jag vet att han redan har gjort under de här dagarna, under den här konferensen. Och det första ordet, det är sanning. Vi har talat om att stå upp för sanningen. Och det är ett bibelord speciellt som jag tror att du behöver ha med dig ifrån den här konferensen. Och det är just om vad sanningen är. Om att han kallar dig att stå upp för det som är sant. Att stå upp för honom själv. Jesus själv säger att jag är sanningen. Jag är livet. Och vi ska läsa det ordet från Jesaja 59 och vers 14-16. Då står det så här. Rättvisan trängs tillbaka. Rättfärdigheten står långt borta. Ja, sanningen vacklar på torget. Det som är rätt kan inte komma fram. Sanningen har försvunnit och den som vänder sig från det onda blir plundrad. Detta såg Herren och det misshagade honom att ingen rättvisa fanns. Han såg att ingen trädde fram. Han förundrade sig över att ingen grep in. Sanningen, det har vi hört under de här dagarna, under den här konferensen. Vi är kallade att stå för sanningen. Vi är kallade att stå upp och vara ljus i mörkret. Att stå upp för det som är rätt. En sak som du har blivit påmind om att stå upp för, det är det Rebecka sjöng om ikväll. Att stå upp för sanningen om livet. Jag skulle bara vilja läsa några små rader från ett tal. Som den här kvinnan, jag tror att hon finns på bild här, Moder Teresa, en stor förebild. En person som har levt ett liv för att ge sig själv till den här världen. Hon fick Nobels fredspris och när hon fick det så höll hon ett tal. Hon höll också ett tal till Vita huset inför presidenten. Och jag ska läsa bara några rader av det hon sa så får det tala för sig självt. Hon säger så här. Jag har blivit förvånad över att se så många unga människor i väst som är beroende av droger. Och jag har försökt förstå varför. Varför är det så? När dessa i väst har så mycket mer än de i öst. Svaret blev, därför att det inte finns någon i familjen som tar emot dem.
Våra barn är beroende av oss i allting. Hälsa, mat, trygghet, möjligheten att lära känna Gud. För att få allt detta vänder de sig till oss med förtröstan, hopp och förväntan. Men ofta är far och mor så upptagna att de inte har tid för sina barn. Så barnen går ut på gatorna och blir indragna i droger och annat. Här talar vi om kärleken just till barnen. För det är där som kärleken måste börja. Detta förstör friden, men jag känner att vad som framför allt förstör friden, det är abort. För det innebär krig mot barnet. Ett direkt dödande av det oskyldiga barnet. Hur ska vi kunna övertyga en mor om att inte utföra en abort? Som alltid, vi måste övertyga med kärlek. Vi måste påminna oss att kärleken innebär att vara villig att ge tills det gör ont. Jesus gav sitt liv till oss. Vi behöver lära oss att älska, fast det kullkastar våra planer, inrikta på vår lediga tid. Vi behöver få hjälp att älska och respektera barnets liv. De här orden hoppas jag ska kunna vara vägledande för dig när du utmanas att stå upp för sanningen i den här frågan. En sak till också innan vi går in för landning. Vi har ett annat ord som jag också vet att vi har talat mycket om under den här konferensen som jag tror ska prägla dig. Som också Jesaja 59 talar om. Och det är nästa ord som vi har på muren om vi kan få fram det. Och det är rättvisa. Vi talar om att rättvisan trängs tillbaka, står det här i Jesaja 59. Rättfärdigheten står långt borta. Där har vi en kallelse att stå upp för det som är rätt. Det finns så mycket orättvisor här i världen. Men vi kallar det där vi är i vår värld att stå upp för det som är rätt. Här ser du en bild. William Wilberforce var en av dem som stod upp i historien. Vi är kallade i vår tid att stå upp för det som är rätt. Och för att säga, det här är inte rättvist, det här är inte rätt. Jag tror att vi kan börja där Elise sa. Vi kan börja med de som är nära oss. Vet du, ett sätt som vi kan göra för att motarbeta slavhandeln, trafficking idag. Vet du att det är dubbelt så många slavar idag. Det är 29 miljoner slavar idag. Det var 15 miljoner slavar på 1700-1800-talet när William Wilberforce kämpade 20 års tid med att avskaffa det moderna slaveriet. Idag är det dubbelt så många människor. De flesta är kvinnor och barn och de dras in. Vet du, ett sätt du kan göra, det är att säga till din kompis, du är värd mycket, mycket mer. Du behöver inte lägga ut bilder på dig själv på internet. Du behöver inte understödja pornografi. Du behöver inte vara en del av porrindustrin. Du behöver inte göra det som göder den här andra industrin. Du är värd någonting mycket, mycket mer. Du är värd någonting. Precis det som Elise fick uppleva. Och det sista jag skulle vilja tala till dig om idag. En sak som vi behöver i den här kampen. För att stå för det som är sant. För att stå för det som är rätt. För att vara ljus. Det är en sak som vi behöver. Vi behöver mod. Vi behöver mod. Vet du vad den vanligaste frågan idag är? Det är, hur kan jag bli populär? Hur kan jag bli omtyckt av alla? Vet du, mod ställer inte den frågan. Fåfänga ställer frågan. Hur kan jag bli populär? Fåfänga ställer den frågan. En annan fråga är, vad är det som är tryggt och vad är det som är säkert? Hur kan jag få en bra karriär, en bra framtid? Hur kan jag ta mig fram på bästa sätt? Vad är tryggt och vad är säkert? Vet du, fegheten frågar, vad är tryggt och vad är säkert? Fåfängan frågar, hur kan jag bli populär? Martin Luther King sa så här. När han stod här, nu är det 51 år sedan, förra året var det 50 år sedan. Den 28 augusti råkade jag och Mattias befinna oss i Washington DC. Vi öppnar Washington Post och ser, men gode tid. Vi är här på 50-årsjubileet av Martin Luther Kings berömda tal. Så att, och vi var lediga just den dagen, vi tar oss dit. Till Lincoln Memorial. Där var det 250 000 människor. Vi var där tillsammans med 150 000 människor och tre presidenter. En rätt häftig upplevelse faktiskt.
Och där står vi och hör om hur den här kampen måste fortsätta i vår tid. Och det är vi kallade att göra. Men vet du vad Martin Luther King sa? Han sa så här. Fegheten frågar, vad är tryggt och vad är säkert? Fåfängen frågar, hur kan jag bli populär? Samvetet frågar, vad är rätt? För det kommer en tid där vi måste inta en position som inte är populär, som inte är trygg, som inte är säker. Men vi måste inta den positionen därför att det är rätt. Och då behöver vi mod. Och hur får vi mod? Ja, kan lovsångarna komma upp på scenen? En sista bild som jag har, en person ifrån Bibeln som är ett stort exempel, stort föredöme, som också står där och visar oss sina värsta misstag. Det är Petrus. Petrus som var den här modiga aposteln som var nära Jesus, som var så stor och så stark, ofta övermodig kanske. När det väl gällde så svek modet för Petrus. Modet svek honom. Han hade precis stått och lovat Jesus dyrt och heligt. Jesus, jag ska aldrig förneka dig. Om så alla andra sviker dig. Jag kommer aldrig svika dig, Jesus. Aldrig någonsin. Jag kommer stå med dig, Jesus. Alltid. Så vet vi vad som händer. I mörkret, i ångesten. Så står Petrus där. Och så står han där vid kolelden. Så kommer den här personen och säger, men du, den här Jesus som de nu har fängslat och som de tar iväg så här som ska dödas, tycker jag känner igen dig. Har inte du varit där med Jesus? Var inte du en av de 12? Och nej, säger Petrus, nej, det är inte jag, jag känner inte honom. Så kommer en andra person och säger, jo, men jag känner igen dig på dialekten, det var ju du var ju en lärjunge till Jesus. Och Petrus återigen säger, ja, men jag känner inte den mannen. Hör du inte vad jag säger? Och en tredje gång får Petrus frågan, men du var ju med Jesus. Jag vet ju att du var en av hans lärjungar. Och Petrus börjar svära och säger, jag har aldrig känt den mannen. Jag känner honom inte. Just då vänder sig Jesus om och så galtuppen. Och så förstår Petrus. Jag har förnekat Jesus. Modet svek mig. När jag som bäst behövde det. I prövningens stund. Då fanns inte det där modet som jag behövde. Och så går han ut och så gråter han bittert. Men så vet vi också vad som händer. Om vi bläddrar fram i Johannes evangeliet några kapitel. Så vet vi efter uppståndelsen. Hur Jesus tänder en lägereld. Och det är en ny koleld. Och så får Jesus syn på Petrus och Petrus kommer och så säger Jesus till Petrus, Petrus, älskar du mig? Ja, du vet att jag älskar dig. Älskar du mig? Ja, Herre, du vet allt. Du vet att jag älskar dig. Petrus, älskar du mig? Ja, Herre, du vet allt. Jag älskar dig. Och Simon Petrus blir upprättad. Han får en ny chans. Och sen vet vi att han fylls av den heliga ande på pingstdagen. Han blir uppfylld av den heliga ande. Och då står han och predikar i den heliga andes kraft. Så tusentals människor blir frälsta och kommer till tro. Det gjorde hela skillnaden. Men vi klarar oss inte själva. Vi behöver en helig ande. Och vi behöver någonting på insidan. Vi ska sjunga en sång till avslutning och sen ska vi gå in i nattvarden. En proklamerande sång om vem Jesus är. Och vi ska ställa oss upp tillsammans och så ska vi be bara en bön innan vi sjunger den här sången. En sak till också. Vi har laddat där ute med den här segerplanen. Jag nämnde förut att jag tycker att du ska komma hit och gå bibelskolan. Du ska komma hit och gå gymnasiet. Du behöver bli stark på insidan så att du har det här modet, den här kraften som bara skjuter ut inifrån dig. Mitt i prövningens stund så står du rak och stark, inte i din egen kraft utan du böjer dig och säger Jesus, jag är ingenting i mig själv. Men fyll mig med ditt ljus, fyll mig med din kraft. Är det en sak som gör att du blir stark så är det den här. Det här börjar jag läsa
När jag var 15 år har läst den sedan dess. Det är Segerplanen. 15 kronor kostar den ute i vår bokhandel. Du kan läsa ett kapitel, två kapitel, tre kapitel. Du kryssar varje dag så får du någonting av Guds ord på insidan av dig. Låt oss be tillsammans innan vi sjunger. Och Jesus, vi tackar dig att vi får komma till dig idag, Jesus. Och Jesus, vi vill överlåta oss till dig, Herre. Vi vet att du kallar på oss idag. Du kallar på oss att vara ljus. Du kallar på oss att vara salt. Du kallar på oss att göra gott. Du kallar på oss att stå för sanningen. Att stå för rättvisan. Att stå för det som är rätt. Men Herre, jag ber att du ska ge oss det vi behöver just för en tid som denna. Jag tackar dig för varje tonåring, varje ung människa, varje ung vuxen, varje person här inne som du har kallat just för den tid som de lever i. För att vara ljus till den här världen, för att vara salt i den här världen, för att försvara sanning och rättvisa. Heliga ande, ingjut av ditt mod. Du heliga ande som är frimodighetens ande, kom och blås ditt liv. Blås med din vind över oss. Hjälp oss att stå för dig. Att stå och vara de ljus, att vara de pelare för sanningen som du kallar oss att vara. Tack att du reser upp en ny generation, en ung generation som står starka, som står fasta, Herre. Jag tackar dig för det och jag prisar dig för det. I Jesu namn.